Yo, show allihopa, välkommen till en ny video. Till eran broder Labinod FIFA Team. Välkommen till en ny video folket. Jag ska bakom mig ny reaktionsvideo till kanalen. Reaktionsvideo till kanalen. Ey, folket är tillbaka igen. Idag, jag tänkte vi ska ta och reagera till en ny låt som släpptes igår. Eller vad ska jag börja med? Jag ska säga, jag måste börja så här, kolla. Show, välkommen till en ny video. Hoppas bra med idag, för mig det är fett bra, jag måste ta om det igen för bror, jag slivar alltid, alltså jag bara rör rakt av brorsan. Hoppas bra med idag, hoppas ni haft en dunder idag folket. Hoppas ni haft en härlig dag, ja, hoppas ni haft en härlig dag, härlig dag allting. Härlig vardag, så chillt. Ey folket, jag är tillbaka med en ny video till kanalen. Jag tänkte vi ska ta det igen. Vi ska reagera till Don V. Ni vet Don V, alltså då Versace Dos. Eller Versace Dos som han heter på YouTube, men Don V som rappare. Aj, ni vet vem Don V är, 100%. Om inte ni vet man, ni bor under en grotta. Fact, wallah det är sant. Men ey, Don V har släppt ut en ny låt, tror jag idag. Det kom ut i 24 september 2019, det var faktiskt igår. Och jag ska bara kolla, 25 september idag. Så jag tänkte vi ska ta och reagera till den folket. Och jag tänkte vi ska gå in och hoppa rakt in i videon och ta in och reagera till Don V, våran broder från Lund eller Malmö, jag vet inte, jag tror från Lund, han är från Lund, ja. Tänkte vi hoppar rakt in i reaktionsvideon folket, och de säger den här låten är fet, så den är producerad också av Straynane, glöm inte bror, Sveriges fetaste producent. Straynane, bror. Han är, jag kan hitta på varenda låt. Han dyker upp på varenda låt, var du vill än, varenda låt, han är med på den. Straynane, producerat av Straynane då. Jag tror den låten kommer bli banger för att bror, när Straynane är på beatet bror, det är kört. Ey, så jag tänkte vi ska ta in och gå in och reagera, vänta. Album vi kan det, licenserad av Amus uppdrag av oss. Aj, shit, alltså folket det här, kolla. När man läser det här, ni vet, licensierat till YouTube av Amuse. Copyright, if you know me. Så jag kommer inte tjäna pengar på den här låten. Men ey, skitsamma, jag tänkte vi ska gå in och reagera till våra broder. Vi ska hoppa rakt in i reaktionsvideon. Innan vi går in och gör det folk, kan ni göra mig gärna en tjänst. Att gå in och prenumerera på min kanal. Det tar bara en sekund av era liv. Det skadar inget, det gör inget skadligt till eran kropp eller något bror. Bara gå in och prenumerera så vi kan toucha 4000. Eller 4000 är mitt mål det här året. Eller det här är inte året, men de här månaderna. 4000 hade vi kunnat toucha, det har varit sjukt. Så 4000 folket. Jag lovar jag kommer släppa ut en sjuk, alltså jag kommer släppa ut något sjukt. Någon sjuk video eller något. Typ en 4K special. Då kanske det blir en prank, en vlogg eller något, vem vet. Så om ni pushar upp till 4000, jag kommer göra en prank video. Fact, jag lovar, det ska inte med er. Så jag tänkte vi ska bara rakt in i relationsvideon. Ajt, de vet vi kan det. Vi hoppar rakt in, vi kollar vad våran broder levererar från Malmö eller Lund. Tjopp, kör igång. Vänta. Beatet är riktigt härligt, beaten är fett skön. Beatet är riktigt skön. Vi kan det. Jag är också shoutout till han där som filmar bro, han är riktigt sjuk. Vi gjorde en mil så vi skåla, på luren vi hackade kola. Två bröder vill trycka dem båda, i logen vi smälla en tvåa. I sviten vi mecka en trea, fast bara men inte hade mera. Vi rör oss i Sveriges favela, grabbarna vet det jag säger jag menar. Vi går under jorden som Chapo, vi gräver ner para som Pablo. Vårt hjärta är is, den är Carlo, she singel min Glock är min sambo. Får spela Van Damme, de är Rambo, de leker din väntu hermano. De gillar dansa med Diablo. De gillar dansa med Diablo. Och vem är Diablo? De vill säga till mig, vem är Diablo? Är det du eller en annan? Eller det är en rappare, vem vet? She singel min Glock är min sambo. Får spela Van Damme, de är Rambo. De leker din väntu hermano. De gillar dansa med Diablo. Hon spelade svår men jag borrade. Min vän sitter troffen och kollade. Du trodde jag leker ett fäller bestänkt. Ingen vet, ingen vittne som vågade. Hon gillar att vara. Vilken bil, bo. Det här Mercan var riktigt fet, jag svär. Trodde jag leker ett fäller bestänkt. Ingen vet, ingen vittne som vågade. Hon gillar att vara med rappare. Men spela över för hon fattade. Hon gillar att vara med rappare. Då vet, bror. Kolla vad han sa, lyssna. Hon gillar att vara med rappare. Hon gillar att vara med rappare.
Spela över för hon fattade. En brud spelar fin alltid tiden tar weeden är silligt. Det slissar vi kastar på kanten. Hade drömmar om hämta mina så taggar från programmen. Mannen vi kan det, mannen vi kan det. Alltså, jag måste vara ärlig. Danve, jag har aldrig sett att du har brukat droger i dina videos. Alltså jag har aldrig sett att du har tagit droger med i din video, bror. De enda musikvideorna som jag reagerar till, bror, jag måste vara ärlig, från mig ärlig. Du rap, bror. Jag har aldrig hört dig rappa om droger, eller du har haft med droger i dina musikvideor. För alla musikvideos, vi ska gå in och kolla. De här, alltså inte gå in och kolla, men ni har sett Malmö till London och något sånt och flera mer andra låtar. Han har inte med droger i låtarna. Men det känns som den här låten, han börjar ta med in droger och sånt. Men det är upp till han, alltså det är inte upp till mig, det är upp till han hur han vill ha det. Men alltså, jag har aldrig sett droger i dina videos, bro, men alltså det är bra om man håller sig till det gamla, så ändå för att de menar det. Nu ska se, alla gör samma sak idag, mannen, de tar in droger i videos och sånt, men alltså det är upp till han, brorsan, hur han vill ha det. Men jag säger bara att vad är den shit de vet, alltså bror, men ändå vi kör igång, vet. Det slissar vi kastar på kanten. Hade drömmar om hämta mina så taggar från programmen. Mannen vi kan det, mannen vi kan det. Ska bara ha paranoia så fort man går ut ifrån trappen. Vi är från trakten, rolling och armen. Traffar väl backa men bara för att jag blir bästa vän med banken. De kokar på tanken, men mannen vi kan det. Om det är något ni hittar oss inte längst ner i landet. Vi rör oss i Malmö, Vi är här för det luktade cash. Vi rullade, puffade pass. En grupp vill knulla sen catch. I rummet hon lät Benim tap. Ni är kommit till Charlie Chaplin. Varför spelar du en värsting? Det brud vill ha mig någon i läs. Jag måste också vara ärlig på en sak. De vet, bror, den här låten, jag ska säga, den är sjuk. Den är riktigt sjuk. Du har hittat din grej. Han har hittat sin grej, jag lovar er. Alltså man hör på flowet direkt att det är inte samma som han andra låtar. Ni vet vad jag menar, alltså det är inte samma som han andras låtar. Hans andra låtar är typ mer annorlunda än hans nya. Det här, bror, han har hittat sin grej, jag säger på gud. Det här är hans grej. Han tar det så chill. Det är hans grej, för att vad jag menar, det är hans grej, brorsan. Flowet är riktigt fett, så jag säger till dig, alltså han har hittat sin grej, det är riktigt fett. Fortsätt, big up. Hon blåa min graff för en SC. Kom för hon ville ha snow. Jag skickar för var chip och mat. Hon ville dra lines från min phone, men han skydde inte tid för någon ho. Vi rör oss på kanten som Messi. Sitter på para som Chelsea. Malmö-trakten det är hetsigt. Man vet aldrig. Så han la raderna där, brorsan. Men han skydde inte tid för någon ho. Vi rör oss på kanten som Messi. Vi rör oss i kanten som Messi. Sitter på para som Chelsea. Aj. I Malmö-trakten det är hetsigt. Man vet aldrig vad som kan hända. Och spelade för mig, jag borrade. Min vän sitter troffen och kollade. Du tror det är läckare, ett fäller blir ingen vet, ingen vittne som vågade. Hon gillar att vara med rappare, men spela över för hon fattade. Jag gillar när han säger det här, vänta. Hon gillar att vara med rappare. Men spela över för hon fattade. En brud spelar fin alltid tiden tar weeden är silligt. Det slissar vi kastar på kanten. Hade drömmar om hämta mina så taggar från programmen. Mannen vi kan det. Ska bara ha paranoia så fort man går ut. Jag gillar waven är riktigt härlig, alltså man kan dansa, för att du menar det är riktigt fett wave, alltså waven är riktigt härlig. Det är riktigt fett. Från trappen, vi är från trakten. Varför slänger ni såna här, brorsan? Vet ni hur mycket de här kostar? Bror, 500 kronor. Wallahi, alltså bror, jag tror någonting 800-500. Bror, de här de är riktigt dyra, bror. Alltså jag har hört talas om de här dryckorna då, men bror, de här de verkar vara riktigt dyra, brorsan. Varför man kan använda dem till ja, ni fattar vad jag menar, men bror, de här de är riktigt dyra, säg till er, alltså. Varför slänger ni dem, brorsan? Använd dem till någonting bra, wallah. Men nej, vad ska man göra, brorsan? Musikvideo. Men nej, man vet aldrig, bror. De kan kanske köpa också 5 till, bror. Så kanske de använder dem också till att, vem vet. Jag bara menar att de här de är dyra, så att köpa. För det menar rolling och armen. Traffar väl backa men bara för att du blir bästa vän med banken. De kokar på tanken, men mannen vi kan det. Om det är något ni hittar oss inte längst ner i landet. Vi rör oss i Malmö, mannen vi kan det. Vi är från trakten. Rolling runt armen. Mannen vi kan det. Vi rör oss i Malmö. Mannen är döden. Jag kokar på tanken. Hej.
Shoutout till Don V, riktigt fett låt, riktigt fett. Ey folket, det var dagens reaktion till idag. Abo. Det var dagens reaktion till idag till Don V. Vi kan det, vad ska jag säga alltså. Sjuk låt alltså, sjuk låt, jag ska säga ärligt, sjuk låt. För att vara ärlig, alltså den här låten är riktigt sjuk. Han har hittat sin grej, han har kommit in i sin egen grej och det är riktigt sjuk alltså, det är bra. Vad du menar, han har kommit i sin egen grej, han har hittat sin egen stil till låten och sånt, men det blev lite förvånad för att Dogin, nu ska jag säga lite så, för de är lite så drog, men ja alltså det är normalt alltså, alla har med sig sånt, men alltså så bro, men jag har inte sett dem göra det innan så det blir lite nytt. Men ey, reaktion till den i alla fall. Glöm inte Tomo-klippet, lashka allting folket. Om ni gillade dagens reaktion, lämna gärna like till det här klippet. Om ni gillar också, om ni gillar min kanal, gå in och prenumerera om ni tycker om min kanal. Gå in och kolla och sånt. Det finns alltid feta reaktionsvideor ni kan gå in och kolla. Så det tar bara 1 sekund av era liv och klicka på prenumereringsknappen på min kanal. Så aj, glöm inte Tomo-klippet, shoutout till Don V. Jag kommer länka låten här nere om ni vill se den. Nere i beskrivningen finns den. Så ni kan gå in och kolla på den. Så se nästa video och håll så bra med er. Shoutout till min broder Don V. Gå in och supporta. Han senaste låt brorsan, riktigt sjuk. Så nästa video, håll så bra med er. Gå in och följ också på Instagram, King Elabin och folket. Ni kan gå in och kolla, gå in och checka. Ajt. Se nästa video, peace.